mig så att man lägger upp mina ena nya låtar på Spotify. Vi får mejla till Spotify. Vi får spara lite pengar. Ja. Och så får vi se vilka svar vi får. Ja. Det ska bli kul, men det känns jättepirrigt också, ska ni veta. Mm. Och mer? Nej, vi kan inte göra så mycket mer. Vi skickar ett mejl, helt enkelt. Ja. Ja. Så frågar vi. Absolut. Det gör vi. Så kommer vi se vad som händer där. Det kan bli jättekul, men det känns lite... Ja, läskig och... De vet inte vilka det är och de som lyssnar på den personen som sjunger och så, eller hur? Mm, precis, så är det ju. Men det kan bli känna sig jätteroligt och man ska känna sig trygg. Och man ska känna sig bra med sina ena låtar på Spotify. Mm, exakt. Ja.